Du tar slumpmässigt upp en kula från A och en från B. Hur stor är sannolikheten att båda är rosa? Båda är blåa? Det är en kula av varje färg. Så vi ska titta på att vi... Jag tänker att vi ska göra först 3D-diagram. Rosa och blå. Sen vi ska ta en till. Rosa och blå. Antingen rosa eller blå. Okej. Vi ska titta på rosa. Du har det första i A. Här är det A. Här är det B. Så i A det är 2/5. Och i B är det 3. Vad är det? 8. Okej. Så båda är rosa i A nu. Sannolikheten att det är rosa. Och sen rosa igen. Då har vi 2/5 multiplicerar med 3/8. Så 2/5 multiplicerar med 3/8. Men vi kan förkorta redan 2 och 8 genom att dividera båda med 2. Så 2 dividerat med 2 är 1. 8 dividerat med 2 är ju 4. Så har vi 3/20. Vi skulle svara i block en klass det 4. Så naturligtvis ni kan multiplicera den 6/40 och sen förkorta den med 2. Det gör ingenting om ni gör på det sättet. B. Båda är blåa. Så blåa är ju 3/5. Och sen har vi 5/8. Så sannolikheten att det är blå. Och sen blå igen. Då har vi 3/5. Multiplicerar med 5/8. Och då 5 dividerar med 5 är ju 1. 1 också där. Så har vi 3/8. C. Det ska vara det är en kula av varje färg. Så det är sannolikheten att det är röd först eller rosa och sen blå. Eller sannolikheten att det är blå först och sen rosa. Då pratar vi om den här och den här. Jag vet inte varför jag har en diskret eller den och sen den. Och det skriver jag här då. Då är vi 5/8 och det här är 2/5. Okej. Då har vi 2/5 multiplicerar med 5/8 adderar med 3/5 multiplicerar med 2/5. Nej, 2/8 är det här. Så 2/8 där. Så det ser där bort den. Även där. 8/8 där. Men det måste vara 3/8. Jag har skrivit fel. Vi tänkte på A. Den här är 3/8. Så den här är 3/8. Och då räknar vi. Vi har 10/40 addera med 9/40. Då har vi 19/40. Det går inte att förenkla.